Till Kao eller? Nej, jag skojar inte, Smaj. Jag håller inte på att skoja varenda jävla gång så fort någon jävel frågar efter något. Får vi röda matcher också? Bara, vad heter det? Ska vi ha röda matchtröjor nu? Ni ska göra så här, nu ska jag tala om det här. Är alla här nu? Ni ska ta med de vita matchtröjorna. Ni har strumpor, ni har shorts, ni har röda byxor eller röda undertröjor. Det tar ni med upp till matchen. Sen får ni reda på vad vi ska ha där uppe. Okej. Ja, men en nummer 10 i röda dräkten finns, har du det nummer 10? Det har du inte med att göra. Utan Har du nummer 13? Om 5 minuter skulle jag vara Ni är inte ens klara. Jag fick med flippen på filmen. Vart han förbannad? Va? Ja, vad like. Jag måste lägga upp en sida. Bara, ska vi göra det? Vad sa? Jag är så förbannad så nu säger jag det. Vad sa? Det finns inte på ljud. Det finns inget ljud.